nuläget som ser ut så här. Det här kanske är lite annan bild man både hör och kanske upplever själv på arkiven, att det färre och färre kommer till arkiven och så. Vikande besökssiffror, mindre framtagning av material och så. Men jag skulle vilja säga att det egentligen ser ut så här. Och jag ska berätta alldeles strax vad jag menar då. Förstås, som ni säkert misstänker, så är det ju digitaliseringen har något med det här att göra. Och egentligen är det tre nyckelord på den här sidan. Och de är kontakt, användning och material. Dels det här med, har vi kontakt med personer? Det är inte bara det personliga mötet, alltså besökare, utan vi har kontakt på många andra sätt. Många, många fler idag än tidigare. Och sen användningen, tänker jag prata lite om också. Och fokuset på materialet. Man kan ha kontakt på många sätt. Man kan få information och så. Men just den konkreta användningen av materialet tycker jag är väldigt intressant i det här sammanhanget. Och det där ser jag att det används väldigt mycket. Men på andra sätt då, som sagt. Om man tittar lite grann på det här med besök och framtagning till forskarsal och så. Så jämfört med vad som har hänt de senaste 5 åren. Och det är ungefär en halvering. Och det är lite så här skräckinjagande förstås. Både när det gäller besökare, så alltså, tänker jag ströbesökare. Sen har man då olika arrangemang och så där som kan påverka siffror åt olika håll. Men när det gäller ströbesökare, ungefär en halvering. Och även framtagning av material. Tittar man däremot på webbsidan så har vi haft en hemsida ganska länge. Och vi vet att det är många som går in där och läser och så. I många år så har det varit mest information om arkivets material på olika sätt. Det kan vara förteckningar eller artiklar om handlingar som vi har och så där. Vi vill lyfta fram och berätta om och så. Men sen 5 år tillbaka så har vi då också digitaliserat arkivmaterial som man faktiskt kan använda på hemsidan. Och tittar man på de sidorna. Vi har då ett bildarkiv med fotografier. Vi har ett dokumentarkiv med skannade och digitaliserade dokument. Då. Det vill säga två olika databaser. Då. Startsidorna för dem, hur det ser ut där. Bildarkivet har vi haft i 5 år. Och antalet sidvisningar på den här startsidan där man går in för att klicka sig in, logga in så att säga, i databasen. Och under förra året så hade vi 16 500 besök på den sidan. Och de allra flesta också loggar in i basen. Och det är lite intressant. Ganska många går in i själva basen och inte bara läser om arkivet information och så, utan man går faktiskt in där arkivmaterialet finns. Dokumenten är lite nyare. Det la vi ut för ett år sedan ungefär, i december 2012. Och då, det är inte lika så där flashigt som fotografier förstås. Fotografierna är ju väldigt spännande och talar direkt till folk. Så där förstår man att det finns ett, förstås en stor potential i det. Dokumenten är inte lika lätta att få det här stora jättegenomslaget för. Men vi försöker på lite olika sätt. Det ska jag strax berätta om också. Och där hade vi under förra året 2000 besök på den sidan, loginsidan till dokumentarkivet. Och det tycker jag är väldigt bra. Dels att det är nytt. Men sen också att materialet i sig kanske inte är så där jätte flashigt då, som sagt. Det var nuläget. Varför gör vi det här då? Och då har jag försökt sammanfatta några punkter här. Också lite vilka förutsättningar vi har. Och då vill jag lyfta fram en sak. Vår inre motor. Jag tror det är en sak som är rätt gemensamt för oss som är här. Att, och som jobbar med kulturarvet. Vi vill tillgängliggöra materialet. Det är liksom våra starka drivkraft. Vi vill att det ska bli tillgängligt, vi vill att det ska användas, för vi vet en sak som inte alla vet, hur fantastiskt materialet är. Och då har jag också med det här entusiasmen här, att det är också en förutsättning att vi är ofta väldigt entusiastiska över det material vi har. Det kan vara väldigt många olika typer av material vi jobbar med, men ändå det här materialet tycker jag är jättebra. Det borde fler känna till och veta om. Och det är den här inre drivkraften som jag tror man ska lyfta fram och använda sig av i olika sammanhang. Dels för att förstås motivera sig själv och liksom jobba med de här frågorna och att se till att det händer saker. Och man har ju det här målet också hela tiden framför sig. Men också att få påverka andra genom det här entusiasmen att det är ett fantastiskt material. Och lyckas man få med sig dem att de också tycker det, då har man vunnit mycket. Dels använder de materialet och det är en sak vi vill. Dels kan de också hjälpa oss på vägen.
Om jag kan få med lite politiker och andra som tycker också är fantastiskt, ja, men de sitter på pengar och sånt, och då kan de förstås fatta de beslut som vi tycker är bra. Så ska vi försöka så mycket vi kan sprida vår entusiasm över vårt material. Sen har jag skrivit självservice också. Det är också en sak som är en del i, så att säga, webbens funktion. Man vill kunna använda materialet själv, hemifrån, oberoende av tid och plats. Och det är den ena delen. Det är liksom bra att använda den, så många fördelar där. Men även för den verksamheten som lägger ut sakerna på webben kan frigöra tid till annat. Man slipper gå och hämta volymer och ta fram material och så. Man kan istället lägga den tiden till exempel på att tillgängliggöra mer. Tycker jag är bra. Så att självservicen har många fördelar på olika sätt. När vi tittar på fotografierna i bildarkivet, så att det var 16 500 besök eller inloggningar på den här inloggningssidan då, förra året. Vi har även fört statistik på hur många bilder som har visats, och under de här åren som varit igång så har det legat någonstans mellan 350 000 och 500 000 bildvisningar per år. Och då brukar jag tänka, om man då skulle omsätta det till forskarsalen analogt, plocka fram allt det materialet, det skulle ta rätt mycket tid. Så att på så sätt är den här självservicen väldigt bra. För intresset finns, det är uppenbart. Folk använder det jättemycket. Och mycket, mycket mer än tidigare, när det var bara analogt och på plats och så. Och jag skulle vilja sammanfatta då i ett par ord här. Fler och mer, alltså nå fler med mer material, då menar jag. På vilket sätt vill vi uppnå det här då, att vi når fler med mer? En del är ju det här att folk ska veta om att det finns. Vi kan lägga ut massor med spännande saker på hemsidor och så i databas, men ingen vet om att databasen finns. Ja, då har vi ju inte alls nått målet. Vi vill att det ska användas och folk ska upptäcka det. Så att parallellt se att vi måste jobba med att göra det synligt och känt och så. Det kan vi använda många olika kanaler och göra på många olika sätt. Jag tänkte bara ta några exempel hur vi har jobbat med den delen. Dels förstås sådana här öppet husarrangemang. Man bjuder in folk, haka på sådana här större grejer som är, kan alltid vara bra, kan man få draghjälp. De här traditionella sakerna med föreläsningar och bildspel och så. Filmkvällar körde vi redan tidigt. Också så här populärt, folk kommer in och upptäcker som arkivet och får kontakt. Men även också att man uppmanar folk att ta med sig foton. Vi hade vid ett tillfälle när det var arkivens dag, att man uppmanar folk att ta med sig skolfoton och sen vara med och identifiera och sådär. Lite sån här, brukar jag säga, crowdsourcing 1.0, att man tar hjälp av folk sådär, att de får vara med. Både på filmkvällarna och de här fotoidentifieringstillfällena så får vi liksom hjälp av den stora kunskapsmassan som finns hos allmänheten. Det är något man vill förstås utveckla på webben i mycket större skala. Och lite grann gör vi redan idag. Med på lite mässor och sånt och använder skyltfönster i centrum där vi lyfter fram arkiv så att folk vet om att vi finns överhuvudtaget. Även är med på något som kallas för kulturrundan har vi varit. På äldreboenden och sånt, vi visar bilder och sånt från Örebro för. Och även i demensgrupper visar också bilder där. Alltså vi söker upp folk på plats där de är. Men det är viktigt att folk vet om att vi finns och så. Och vilka är målgrupperna då? Egentligen alla intresserade. Både unga och gamla. Skolelever är en viktig grupp, förstås. Som kommer att göra olika temaarbeten. Hittills mest på plats hos oss, men nu finns det möjlighet via webben att de kan göra arbeten på skolan. För det är ofta det de vill egentligen, för de har inte så mycket tid. Och det är en lektion, man har en lektionstimme, så ska man förflytta sig över stan och så. Det är svårt. Men kan man göra jobbet hemma? Och vi kan då ha med handledningar och framförallt materialet tillgängligt i olika tema, på temaområden och så. Och det är fullt möjligt då. Förstås de som har behov av informationen, offentlighetsprincipen i vårt fall är ju väldigt viktig. Den webbkonsumerande generationen, då menar jag inte bara yngre utan då menar jag äldre och kanske till och med de riktigt, eller riktigt gamla ska jag säga. Men pensionärer och andra vet vi genom släktforskare och hembygdsforskare. Det finns många riktiga så här, interneträvar där kan man ju säga. Så att det är inte bara de yngre som använder webben, definitivt inte. Utan det är över hela skalan. Och då några exempel på hur vi har jobbat genom åren här, en liten kronologi.
Och vän av ordning säger då, punkt ett, där är ju ingen digitalisering. Nej, det är det inte. Men det är samma tänk som genomsyrar det här, att vi vill göra tillgängligt. Vi förde över film redan på 80-talet till VHS och hyrde ut filmer då till besökare. Och det var en, kan man säga, spin-off av de här filmkvällarna som vi körde under några år där. Att det var jättestort intresse, mycket folk kom och ville se gamla filmer. Har ett hundratal filmer från Örebro för. Ja, men då förde över till video, så kunde man titta på det hemma också. Så det var ett sätt att tillgängliggöra med den tidens teknik. Och det är det som liksom finns med hela vägen då. 93 började vi digitalisera fotografier, skaffa ett system för bildarkiv. Vi började med registreringsprojekt och det har vi hållit på med sedan dess i olika former och olika antal personer från säga, ett par personer upp till kanske 15 personer i alla fall. Också med de förutsättningar som har funnits för den tiden, det är olika arbetsmarknadsprojekt förstås. Med olika villkor och så, ibland bra villkor, ibland mindre bra villkor, men man nappar på de tillfällen som bjuds. Det kan vara praktiker, det kan vara feriepraktiker för ungdomar nu idag. Andra ungdomsjobb och sådär som ordnas i kommunen. Ja, men så att, har ni något jobb? Ibland får man nästan en fråga per dag, kan ni ta emot en person här hos er? Ofta säger man nej, för man tycker man har ju inte tid, men om man nappar lite då och då i alla fall när en person verkar bra och sådär. Så kan man få mycket gjort. Om vi sätter dem på digitalisering, allt som digitaliseras går att använda sen och sprida. Det kan vara registrering, bara protokollsregister, knappa in på en dator eller scanna. Det går att lägga ut sen. Men då vill vi också ha en form för att kunna få ut det. Och den formen har vi ju idag på webben och då känns det väldigt skönt. Då har man någonstans att stoppa det här sen också. Publika forskardatorer hade vi redan 95. Och då var det bilddatabasen, det här som vi började med 93. Som var lite det stora numret som öppnade upp. Vi brukar prata om lite dörröppnare, det kommer jag återkomma till. Det gjorde att det fick uppmärksamhet och blev känt. Det var till och med tv-reportage då på Tvärsnytt på tv om just den här, som det var då, en dator med bildarkiv med bildskatt i. Så att använda media är väldigt bra också, för det är också det är en sån dörröppnare. Hemsidan 97. Filarkiv, lite öppna data, också 1.0 får man säga. Man laddar hem hela databaser som vi har tagit fram i de här projekten. För då hade vi inte lösningar på hur vi skulle kunna få ut det sökbart på webben. Det var dyrt och inte så lätt på den tiden. Ja, men då låter vi folk ladda hem hela registren. Det var emigrantregister för Örebro län, bouppteckningsregister och lite olika andra som har tagits fram i registerprojekt som vi har haft. Ja, men då får man ladda hem och sen kan man då använda dem till vad man vill hemma istället. Sökningar, sammanställningar på ett bra sätt. Sen har vi gjort reklam för spännande material genom månadens dokument och månadens bild. Under rätt många år, det har varit totalt ungefär 200 artiklar. Där vi liksom, ja, försöker skapa intresse och väcka intresse för olika typer av material. Ett sökregister på webben, fast interna webben då, tog vi fram 2004 med hjälp av konsultinsats då. Men tanken då när vi tog fram det, för det var för arkiveringsplanen internt då, men att det skulle även kunna gå att använda för sökregister externt på webben. Det var liksom tänket att det här ska kunna gå att använda även där. Vilket vi sjösatte några år senare sen, 2009. Digitalisering av film, det var i Grängesberg och då var det verkligen digitalisering av filmen då. Dokument började vi digitalisera för 6 år sedan. Och 2009 hände den stora grejen, kan man säga, att bildarkivet kom ut på webben. Och att det kom igång hade lite grann att göra med att e-tjänster har kommit upp på dagordningen. Att där hakar vi på ett e-tjänstprojekt i kommunen. Det fanns en IT-plan, utvecklingspengar man kunde söka. Ja, men då sökte vi där och så fick vi beviljat pengar till ett bildarkiv på webben. Som då folk förstod att det här var något bra. Och det är något som vi kunde visa på att vi även har haft tidigare, fast lokalt. Nu vill vi att många fler ska kunna se det, inte bara på plats i lokalerna. Så jag tror det här arbetet innan med att göra det känt och spritt och sådär underlätta för att få de här rätta besluten. Och vi digitaliserar ljudband i egen regi från 2011. Och dokumentarkivet kom då, som jag sa, 2012. De två sista här är också intressanta, speciellt Facebook då, som en kanal för att göra materialet känt och så. Man kan säga att tidsspeglingen är också det motsvarighet till månadens dokument, fast dock inte varje månad. Vi tänker att vi lägger ut en hel på Facebook. En kombination med lite mer djupare artiklar på tidsspeglingar och sen kortare information och reklam på Facebook istället för de tidigare månadens bild och dokument. Dörröppnare nämnde jag. Och där har vi ju då en del
olika fotografierna är en dörröppnare. Det är sånt där som talar direkt till folk omedelbart. Folk fattar direkt, det här är jättespännande, jätteintressant. Ja, men det här måste vi ha. Fotografier är jättebra. När vi lanserar dokumentarkivet, ja, men hur lanserar man dokument som är inskannade på ett flashigt sätt? Det är inte helt enkelt alltså. Men då hade vi en rätt så stor samling av affischer från konserthuset som vi digitaliserade. Ett viktigt skäl var att skydda dem, för de var ganska sköra, tunt papper och liksom så här, lite trasiga en del och risk att de gick sönder. Ja, men det är de vi sätter fokuset på vid lanseringen. Snygga färgaffischer från konserthuset start 1932 och fram till rätt modern tid, nästan nutid. Och det funkade, kan jag säga, rätt bra faktiskt när det gäller mediainformationen. Media är viktig som sagt som en dörröppnare, och det gäller både tidningar och tv. Dels som marknadsförare, att man genom dem kan få ut sina nyheter om vad som händer. Men också att man kan samarbeta på olika sätt, om intresserade material från oss, fakta, olika saker till artiklar, men också bilder, fotografier, där använder de mycket. Så varenda vecka så är det någon bild med, det står Bildkälla stadsarkivet i tidningarna. Och det är kul, för då har man liksom känner att når man ut, och många fler får då reklam också om att arkivet har faktiskt ett intressant material. Men också samarbeten. Vi samarbetar kring något som heter Örebrofrågan, alltså läsarfrågor om Örebros historia. Det var vi och Arkivcentrum i Örebro som svarade varannan gång under ett antal år. Och det var en sak vi fick ersättning för från tidningen, samtidigt så blir det reklam för oss. Vi försökte i våra svar alltid lyfta fram att det är ett arkivmaterial där svaret bygger på. Och väldigt populär. Tidningen ville helst att vi skulle ha det varje vecka, vilket inte riktigt man har tid att göra liksom så här, arkivforskning om svar. Eller varannan vecka var det i praktiken, men vi försökte i alla fall så ofta som möjligt. Och det var positivt från allmänheten, inte minst. E-tjänsterna har jag nämnt som en dörröppnare. Förstås haka på det. Större evenemang. Och ett sånt som jag tänkte nämna från förra året. Varje år så brukar det vara något som heter Öppet rådhus, där politikerna träffar medborgarna i stan. Och då förde vi från arkivet fram förslaget där om att det är faktiskt 150 år sedan kommunerna började sin verksamhet. Det borde ni väl uppmärksamma. Ja, just det, sa politikerna då, att det var en bra idé. Jag tror inte de själva kanske hade planerat just det temat. Ja, men då kör vi det på det här öppet hus. Dels fick man träffa mycket kommuninvånare som kom in för att titta på huset och sådär. Vi gjorde utställningar, foton förstås, centralt. Men också ett bildspel om 150 år, kommunernas 150 år då. Med bilder. Speglat, kommunal verksamhet speglat utifrån bilder. Och det där var rätt uppskattat. Dels var politikerna där och visade, guidade så att de såg det då under dagen tillsammans med grupperna. Men det ledde också till att ja, men nu måste ni visa för kommunfullmäktige som en inledning på sammanträdet. Det här, för det är bra för dem. Så att där fick vi liksom en bra spin-off-effekt kan man säga. Och just bildmaterialet är en dörröppnare faktiskt. Vi kan säga att vi jobbar med den här digitaliseringen och så i fem steg. Fotografierna har ju varit centralt, både för att det är intressant och efterfrågat, men också som att det leder till mycket annat, öppna dörrar. Dokument, ljud för att rädda ljudband, magnetiserade band och så. Och även film och databaser, det är de fem bitarna kan man säga som vi jobbar med digitalisering. Och det här gör vi ju inte utan människors insatser förstås. Och själva inom vårt ordinarie har vi inte tid, det är tidskrävande förstås. Vi har inte pengar för att leja bort det i någon större skala. Vi har gjort lite prov så där kan man säga vid några tillfällen. Men som sagt, vi har inga stora resurser för det. Utan mycket har ju varit då registreringsprojekt, arbetsmarknadsprojekt och ungdomsprojekt. Även daglig verksamhet. Kommunen har vi engagerat folk i det här då. Just nu så har vi ett projekt tillsammans med Länsmuseet, Digitalis. Rätt så stor skala tycker vi i alla fall, 15 personer med arbetsledare. Det blir jättemycket digitaliserat, foton och dokument där. Det fungerar väldigt bra, samarbetet. Och blir det lite större skala, då kan man också få loss lite arbetsmarknadspengar till en arbetsledare. För det är ju det annars som tar tiden från också, att man ska liksom handleda folk och sköta arbetsledning och så. Och det kan ju vara lite hämmande annars. Men blir det några fler så kan man få in lite pengar som klarar att finansiera det. Blir det väl digitaliserat så kan det användas nu eller i framtiden. Vi har det digitalt. Vi kanske inte får ut det i dag, men kan få ut om 2 år kanske. Det finns där. Och vår insats inom det ordinarie arbetet är ju då mycket att planera hela, förbereda material, skriva instruktioner hur ska det göras, ta hand om det färdiga materialet, tillgängliggöra det och göra reklam för att det finns. Den biten den har visats inom ordinarie verksamheten.
och förstås förvalta det systemet vi har och så där också. Så här ser bildarkivet ut. Är det någon som har varit inne och tittat på det? Eller hur många har tittat på det? Ja, kul. Massor med spännande Örebrobilder får man säga, att trots allt att det är. Det är inte så mycket annat, men det är roligt att ni tittar på det. Mycket jobb med det här var ju att få en bra struktur i kategoriträdet här till vänster. Det var en stor del. Vi kan säga att det ska man se bilderna så här, frimärken. Man kan klicka på dem, då blir de stora. Det finns lite olika storlekar. Man högerklickar på bilden och sparar ner den. Det är så de flesta jobbar. Vi har sagt att det är fritt att använda de bilder som vi har valt att publicera. Men ni ska ange bildkälla. Det är liksom det vi vill ha tillbaka. Och då fotograf också. I den mån det finns. Tyvärr är det ju så att väldigt ofta är fotograf okänd. Och då har vi alltid, det står alltid någonting i fotograffältet. Vet vi inte vem det är, då står det fotograf okänd. Vi har också text om att uppmana folk att höra av sig om de har bilder där eller om det är så att de finns med på bild och inte vill det. Och så. Den texten har vi där. Men fritt att använda, det är liksom huvudfokus. Kategoriträdet där, tänkt för att folk ska kunna botanisera själva, kan man säga. Vandra runt i det. Varje bild har egentligen tre kategoriseringar alltid. Tiden, man vill lägga den på årtionde. Man kan enkelt gå in och titta på 40-talsbilder för att ligga dem kategoriserade som 40-tal. Också geografiskt, stadsdelar, bostadsområden. Det är ofta många som frågar efter. Och sen efter ämne. Och det kan vara lite olika saker. Det kan vara allt från järnvägsbilder som en del är jätteintresserade av till att de vill ha skolbilder eller från arbetsliv eller någonting sånt. Så någon sån. Det kan vara flera sådana på varje bild också. Så är det. Sen har vi då fria ämnesord som vi sätter också på bilderna. Det som man söker mest när man tittar på sökstatistik, det är ju skola och vissa gator, gatunamn. Det är det liksom folk oftast går in och letar på, det ser vi. Förstås fritextsökning i det hela. Och vi publicerar, kan vi säga, vi har gjort så att från början 4 gånger per år. Det gör vi publiceringstillfällen och sen slår vi lite på trumman extra när vi gör dem då. Så att man märker att när det kommer något nytt och som precis den här samlingen har vi lagt ut och så. Och det är lite grann med hur vi har tiden att möjlighet att disponera tiden och så. Och jobba med det hela. Man skulle kunna lägga ut på lite olika metoder hur vi lägger ut. Vi lägger ut, som vi har gjort, en hel kopia av basen med alla de uppdateringar och förändringar. Det finns en produktionsdel och sen har vi en publiceringskopia då, kan man säga. Men vi har även gjort ibland att vi bara lägger till en ny tillkommet och så också. Och då kan vi göra det lite oftare, men framförallt har vi gjort det 4 gånger per år. Så har det sett ut. Vi har också bildfrågan där vi söker hjälp med bilder som vi inte känner, har identifikation på. Folk är väldigt flitiga, 300 per år sådana svar kommer in. Eller förlåt, 300, just det. Kommentarer till bilder kommer in 300, så ska jag säga. För det har vi också, under varje bild kan man kommentera, som 300 sådana ungefär kommer in. Men bildfrågorna har vi fått in många också. Ungefär hälften av bilderna vi lagt ut har vi fått bra identifikationsuppgifter på. Så ska jag säga. Bildteman för att lyfta upp lite speciella typer av bilder och sådär. Lite nytt så. Dokumentarkivet, samma lösning på systemet. För vi gjorde det för bilder men använde det för dokument. Det är lite det här också. Att bilderna, fotografierna var dörröppnaren. Sen kunde vi plocka in även dokumenten då. Så säkert var det svårare att argumentera för att vi vill ha ett dokumentdatabas och få pengar till det. Här har vi en lite annan struktur. Det är inte så mycket ämnesindelat då, utan då är det snarare efter samlingar. Men sen har vi också då förstås fritextsökning där vi registrerar då tid, personer och orter och ämnen kan man säga. När det är protokoll till exempel. Så kan finnas. Ibland på en djupare nivå, ibland lite mer övergripande. Det är också en fråga om tid, men det är de här registreringsprojekten då som man jobbar med. Metadata till de här materialet då. Sökregistret, det som då från början var en arkiveringsplan på intranätet, samma skript som togs fram används nu för publika databaser. Och vi har ett antal här, och rättskammarens protokoll, första halvan 1900-talet, vårt referensbibliotek, ett MC-register som vi fått in faktiskt från en forskare som har knappat in en databas. Det finns även bilar som kommer att komma, det är sådana som efterfrågas mycket. Och sen lite om inkvartering vid riksdagen 1810 som i samband med jubileet där så gjorde vi en hel del sånt på webben.
uppmärksamma det. Men här finns det möjlighet att lägga in fler om man fritextsöker alla samtidigt eller en i taget. Vilket material är det vi har lagt ut då? Dels är det med dörröppnare. Intressant, spännande material är alltid bra att ha. Till exempel affischerna. Basmaterial, protokoll, många, långa årsserier är bra. Guldkorn, så där är det alltid kul att lyfta fram. Det kan man till exempel använda för skolarbeten, alltså teman för skolan. Det kan vara särskilt spännande saker, det kan vara lite kul grejer. Till exempel hundskattelängder och sånt där. Det kan vara en rolig grej för dem, till exempel. Men också annat material som är mer... Man kan forska över lite längre tider och så. Människor, byggnader och händelser kan man ju sammanfatta det i. Jag ger lite exempel här. Registerkort över örebroare, en privatperson, ett personarkiv. Alla örebroare fram till 1800-talet, i princip alfabetisk ordning, 20-30 000 registerkort. Kan man söka på namn, så får man uppgifter om personerna. Söker man till exempel, ett exempel här, Ossian Adlers, en person som brukar användas som exempel. Han satt även i fullmäktige, så alla så här förtroendevalda har ett register på. Det är också inlagt, skannat och registrerat, som man kan söka på. På det första kortet stod att han hade ett hyrkuskverk, alltså typ taxirörelse, fast häst och vagn. Slutet på 1800-talet i Örebro, på Ängelbrektsgatan 12. Söker vi på adressen Ängelbrektsgatan 12, då får vi registerkort för byggnadsritning, alltså bygglov, från 1850-talet fram till 60, eller ungefär 100 år. 1850 till 1950 kan vi säga. En annan privatperson har gått igenom hus för hus i stan och sett vilka affärer, butiker och sånt har funnits på den här adressen från 1800-talets mitt eller från så långt tillbaka som kan komma till 60-talet. Söker vi Ängelbrektsgatan 12, då får vi veta att det fanns på den här adressen, förutom de här hästarna och vagnarna, fanns det barberare och ölstuga och lite annat sådär. Allt det kan man nysta vidare på sen och få fram nya namn på en hattbutikens innehaverska, så kan man söka på hennes namn givetvis då. Och det är sånt som man kan sätta skolelever på och börja grotta vidare på. Förstås foto, så här såg det ut, Ängelbrektsgatan 12. Det var en taxirörelse sen då på 1900-talet och en bensinmack på platsen förstås. Och både den här skjutsverksamheten och bensinmacken kan man hitta i protokoll från rättskammaren, till exempel, i de register som vi har. Och de här protokollserierna, där har vi så att säga långa serier. Vi har lagt ut alla kommunalnämndsprotokoll från landskommunerna från 1800-talet. Det gjorde vi under det här jubileumsåret förra året, 150 års. Så vill vi lyfta fram det. Hur det här används då? Jag pratade om affischerna, att det var en dörröppnare. Det här var lanseringsartikeln i Nerikes Allehanda, ett upp, ja, typ så här, mitt uppslag kan man säga, tvåsidigt. Och just affischerna, färggrada, passar bra för tryck i tidning. Och många olika intressanta saker. Husmoderskurser tror jag vi hade nere, och sen var det sol i Spanien på 50-talet, det är helt nya, åka på charterresa var jättespännande. Det hade man föreläsningen på konserthuset. Och förstås musik också, vilket man då kanske egentligen trodde från början. Faktiskt även politiska föredrag, nazistiska föreläsningar finns med i det här materialet till exempel. Politiska föredrag där. Och brottning hade man i konserthuset, internationella matcher, det trodde vi inte innan. Så var det. Bildarkivet, också lite artiklar om, lite pusha med lite kul artiklar om eller bilder till artikeln då, från Cirkus till exempel. Kan vara lite populärt. Till och med Allers skrev om det här när vi lanserade bildarkivet. Och det var väldigt stor anstormning första månaden. Det var så här extremt mycket, jättetopp, mycket folk som helst, mycket in, så servern inte riktigt orkade med ens. För att det var på två tv-kanaler lanseringen då, och radio ett par gånger och i tre tidningar. Så att medias genomslagskraft är enorm. Alltså det var, varje gång det har varit i tidningen så går besökssiffrorna extremt mycket upp. Det här var samarbetet, Örebrofrågan. Olika temaserier som tidningar skriver. Backspegeln skriver den, och gratistidningarna i stan har varje nummer och normalt sett av bilder från oss. Artiklar, månadens dokument kan generera artiklar i tidningen. De hittar idéer där. En diskoteksstyrelse har ni haft i era kommuner. Örebro har haft. Vi ser ungdomar i slutet på 60-talet nere på diskoteket Don Quixote. Man ser Don Quixote på väggen bakom där. Och så. TV, olika saker, nyheter använder bilder från oss, som barnhem till exempel här. Men det kan vara bränder och rivningar av hus och allt möjligt, jubileer och sånt.
På Facebookgrupper, diskussionsgrupper, du vet att det är från Örebro, där kommer ofta upp bilder. Det står bildkälla Örebro stadsarkiv i vattenstämpeln på dem, ofta nämns det också. Mycket diskussioner och kommentarer, det här är ett 40-tal kommentarer, bara den här bilden. Presentationer. Kulturreservatet Örebro Vadköping, någon som har gjort en presentation om var låg husen förr. Ja, de har plockat historiska bilder från oss, tagit nya själva, kopplat in dem till kartan. Och det är någon som har lagt ut den här presentationen så andra kan använda sig. Olika bloggar, båtliv, nostalgibilder, sjöfart, mycket bilder med båtar från Örebro. Wikipedia, finns det en hel del bilder också. Och olika andra sammanhang i tryck och så. Till exempel almanacka för PV-klubben har jag använt bilder flera gånger. Med fina bilar på och sådär. Resultatet då? Jo, digitaliseringen, där vi gjort de här fem av de här fem stegen som jag sa, de olika typerna av material. På webben har vi tre, var inte film och ljuden. Det är något som finns i vårt bakhuvud som vi vill få ut. Men det har vi inte gjort än. Då. Men i framtiden så kommer det, tänker vi oss. Den stigande användning, det ökar hela tiden ganska kraftigt, så förra året var väldigt mycket mer användning. Arkivet är en resurs, så vi ser det just att det används i många sammanhang, dels i media men också privatpersoner i olika sammanhang. Och så kommer den här bilden in. Pengar. Gör vi det för pengarna? Nej, det gör vi ju inte. Jag pratade om den här inre drivkraften förut. Men ändå så är det en sedel här. Jag ska inte fråga varför tror ni sedeln är här, men jag ska förklara varför sedeln är här istället. Kungen här valdes i Örebro. Det skulle kunna ha varit en anledning som är från Örebro. Men det är inte därför. Däremot så hans valspråk. Någon som kan det? Folkets kärlek, min belöning. Det tycker jag vi kan använda också. Lite hinder och så, förstås. Upphovsrätt, lagstiftning, PUL och sånt, det är mycket, så vi har diskuterat jättemycket, nästan det vi har diskuterat allra mest. Det vi har jobbat med är att undersöka vem förstås fotografen är, försöka få avtal i första hand, komma överens och så, vi har kontakt med skolfotografer till exempel för att kunna lägga ut skolfoton, så vi har massor från skolorna. Och där har de sagt okej, okay. Alla vi har varit i kontakt med som är fortfarande verksamma, så det gäller att hitta någon som verkligen kan svara också. Och tycker mest att det är reklam för dem. Alltså det har vi fått en reaktion flera gånger. Även i affischerna med produktionsbolagen för evenemangen. Då, det var ett bolag som faktiskt fanns kvar som var verksamma redan på 10-20-talet och framåt. Och så. Ja, men det är de positiva. Kul. Men bara att det står vårt företagsnamn att affischerna är. Liksom, och det står ju på affischen dessutom. Då, det var så vi visste att det var deras. Om man säger. Ja, men det är okej. Okay. Så vi har två okej. Okay. Det är väl det man får jobba på framförallt. Och sen börjar man lägga ut sånt där vi känner att det är inte ett problem, utan det tar de saker det vi har löst i första hand. Sen mycket producerat inom kommunen själv. Sen har vi mycket som är oidentifierat. Vi vet inte vem som har tagit bilderna. Där har vi lagt ut en hel del. Vi har väl, kan man säga, principen att hellre lite mer än lite mindre. Ungefär så. Men det vi uppenbarligen ser problemen, att vi inte vet. Där har vi varit försiktiga och inte lagt ut en del. Så är det också. Och där har man sagt nej då. När vi frågade fotografer som är engagerade av kommunen så sa alla okej, okay, alltså tagit bilder åt kommuner, uppdragsjobb, utom en. Och hans bilder är ju inte utlagda då förstås heller. Och våga och vara öppen för lösningar. Framtiden, vi skulle vilja Google-sökning få träffar på allting. Fler kanaler för spridande, till exempel Europeana och så, det är sådana tankar vi har. Öppna data. Vi jobbar med att ta mer hjälp av allmänheten. Vi får redan kommentarer och svar på bildfrågor. Ännu mer sånt. Nya mötesformer. Vi vill ändå träffa människorna, tala om vad vi har och berätta så de förstår värdet. Och då kan man behöva träffa dem i verkligheten också. Och några ord på färden. Identifiera din inre motor som vi pratade om. Hitta de här dörröppnarna. Var öppen för att fånga tillfällen när de kommer. Och det kan vara sådana här projekt med ungdomsprojekt. Kan de göra något på arkivet? Jo, de kan digitalisera. Ja, men då får vi saker gjort. Nappa på sånt. Självservice, bra att tänka kring det. Det kan löna sig för den egna verksamheten också att folk sköter jobbet själva en hel del. Och börja småskaligt och inte ta problemen först. Och då vill jag bara avsluta här med att säga förstås, gå in och titta på sidan. Googla, länken finns där, jag googlar för att hitta fram istället. Och ni är välkomna att besöka arkivets samlingar. Vi har alltid öppet dygnet runt på hemsidan. Tack så mycket.